Dagen är här. Jag ska äntligen börja rensa i kontoret. Jag känner redan att den här tröjan var så dum idé. Klockan är 9 nu. Och det är redan alltså så varmt. Jag håller på att dö och svettas som en galning. Det var faktiskt inte så jättelänge sedan som jag alltså fixade in i kontoret. Om ni kommer ihåg så senast så typ storstädade jag där. Vi köpte nytt skrivbord. Två stycken, ett liksom till min arbetsplats och sen köpte vi ett extra till min speldator. För att jag fick ju Sebbes gamla dator när han köpte en ny. Och då blev det ändå ganska bra där. Men, alltså vi saknar så mycket förvaring där inne. Det kommer liksom inte bli bättre idag. Utan vi behöver köpa lite mer förvaring. Och det är inget jag ska göra idag. Ganska mycket av det som står där inne använder vi inte. Det är lika bra att bara bära ner det till vårt förråd. Men jag tänkte jag ska skriva en lista så att jag lättare kan hålla mig till det jag ska göra. Det är sånt supertips. ADHD-tips. Jag har väldigt svårt att så här påbörja saker, hålla mig till det jag ska göra och sen avsluta det. Men det är lite lättare om man gjort en lista innan. För när hjärnan liksom så här inte längre kan fatta vad den ska göra så kan man kolla på sin lista och bara, ja men när jag har burit ner den här, då ska jag bära ner den här. Så att man har steg för steg hur man ska göra. Och ibland så kan jag, inte alltid, men ibland så kan det hjälpa att liksom genomföra aktiviteter man ska göra. Vi skriver att göra. Så jag tänker första steget får bli att ta ut allt från kontoret som inte ska vara där. Ta ut allt skit. Steg nummer två får bli att bära ner skiten. Jag tror det blir lättare, för då har jag tagit ut allting som jag vet att jag inte vill ha där. Och sen så vet jag lättare då vad jag ska bära ner. Och sen så vill jag gärna ha burit ner allting, för då är det i alla fall borta från lägenheten. Och sen om jag kanske inte blir helt färdig där inne idag, så är i alla fall det som inte ska vara där borta. Efter det så tänker jag att vi dammsugar. Det har varit det stora problemet nu, för som jag sa, när jag fixade förra gången kontoret så ville vi ju så här få upp saker från golvet. Exempelvis sladdar, saker som liksom låg på golvet. Där ska inte stå massa saker på golvet, för då går det inte att dammsuga och jag kommer inte flytta på saker. Så är det bara. Efter jag dammsugit så tänker jag att jag ska svabba golvet. Torka av golv. Så vi börjar med de här fyra punkterna. Och så får jag se hur lång tid det tar. Och hur mycket jag orkar göra. Det är också tips om man är en person som känner att listor kan bli jobbigt. För jag själv kan känna att det kan vara jättejobbigt att få en lista med typ 10 saker som jag ska göra. För då stressar jag upp mig själv och tänker så himla mycket på att allt det ska bli gjort. Att det slutar med att jag inte gör något av det. Men nu är det liksom 4 ändå ganska enkla steg känner jag idag. Så när jag väl har gjort dem så är jag liksom färdig, så känns det bra. Och då förhoppningsvis är liksom motivationen där till att fortsätta och kanske göra 4 saker till. Så tips, skriv kanske inte en hel lista på allt som behövs göras, för det kan vara väldigt överväldigat. Svenska språket är inte lätt. Utan det kan vara lättare att ta små steg. Lite i taget. Men jag ska börja med att visa er hur det ser ut där inne nu. Så här har vi vårt kära kontor. Och här är jättestökigt. Det är mycket av det här som jag tänker att jag ska bära ner, för att vi använder inte det. Och exempelvis om det har jag satt här för att det ska bäras ner, men så har jag inte orkat det, så står det här istället. Fixa här. Här ska jag fixa. Vems skrivbord tror ni det här är? Jo, det är mitt. Det är så jävla stökigt. Jag vet faktiskt inte om jag orkar fixa det här idag. Vi får se. Jag ska försöka kanske organisera lite i garderoben, för där är också inte bra. Sebbes sida är ändå helt okej. Han är stökig, men absolut inte lika stökig som jag är. Och sen här är min sida och där ser ni också stök. Och sen är lite skit här som också ska ner. Och här är väldigt stökigt och skitigt på golvet, för att vi har inte dammsugat. Så det är vad jag har att jobba med. Ni kanske märker någonting här. Jag har hörlurar i. Det är också ett tips. Lyssna på musik. Kanske lyssna på en podcast om man tycker om det. Något som jag
tycker om, det kan vara att prata i telefon med någon. Oftast med personer som har ADHD så är det mycket lättare att få saker gjorda om man har en person till. Antingen som hjälper till en, den behöver inte, självklart är det hjälpsamt om den hjälper till med det man gör, men den behöver liksom inte göra det. Oftast räcker det med att den personen kanske sitter i samma rum som en och bara liksom, ja men kanske lite säger och gör det där eller bara prata med en. Men jag tycker att det kan faktiskt hjälpa också att prata med någon i telefon, och man behöver absolut inte prata om att liksom städa och organisera. Bara prata om vanliga saker och göra det samtidigt. Jag lyssnar på podcast i alla fall. Just nu lyssnar jag på den här podcasten, Mile Higher. Jag tog lite paus från den för att jag inte så ville lyssna upp alla avsnitt. Men nu har jag börjat lyssna igen för det har släppts mycket mer. Den delen där som ni såg är klar nu. Jag har tagit bort alla sakerna därifrån. Så nu så ska jag gå över till nästa sektion och ta lite saker därifrån. Så tycker jag också om att göra, dela upp det lite. Då känner man ändå att man får någonting gjort. Då är det liksom så, då ser man ändå, ja men den delen av rummet har blivit klart. Där är inte mer skit. Man ser att det blir framgång. Istället för att man tar lite här och var, så ser man liksom inte att det blir någonting av det. Och då blir jag sjukt omotiverad. Det är jättesvårt för att jag vill vara en sån som går och plockar överallt, tar lite överallt och liksom, ni vet, jag är överallt ingenstans. Men jag försöker verkligen tänka på det, att jag tar ett ställe i taget så att jag senare kan se att det faktiskt blir någonting av det. Det var faktiskt allt som stod på golvet som ska ut ur rummet och som inte ska vara här inne. Egentligen så var det liksom inte så jättemycket saker. Men det har ändå tagit mig flera månader att faktiskt få tummen ur röven och göra det här. Jag tänker att jag ska bara ta ut typ stolar och sånt här som står i vägen så att jag faktiskt kan dammsuga. Och sen efter det så går jag vidare till att sopa och dammsuga. Innan jag går vidare med resten av städningen så ska jag bara bocka av den här, ta ut allt skit. Och det här är också tips. Bocka av. Då kan man visuellt se att man blir faktiskt färdig med saker. Det kan hjälpa en att få mer motivation till att fortsätta. Och nu har vi ett sånt här sjukt bra exempel på att inte ens jag följer min egen lista. För att jag har ju skrivit, ta ut allt skit, bär ner skiten, sen ska jag dammsuga. Och jag har hoppat över, bär ner skiten. Tur att jag kollade på lappen, för det hade jag totalt glömt bort. Så då pausar vi dammsugandet här inne. Och så bär jag ner skiten och faktiskt håller mig till den första planen. För att när jag tänkte på detta i morse så tyckte jag att det här var den mest logiska vägen att ta. Det är också det här sättet jag tänker att jag lättast kommer slutföra aktiviteten. Jag vill inte avsluta dagen med att allting bara är huller om buller hela lägenheten. Det ser värre ut än när jag började, för det är väldigt lätt. Nu att jag har tagit ut allting och så ställt det i vardagsrummet och sen så skiter jag i att bära ner det och så tar jag slut på mig själv genom att fixa här inne och titta på grejer och organisera och få mig att göra tusen andra grejer som jag egentligen inte skulle. Och så kommer det sluta med att jag inte bär ner grejerna och sen så är det total kaos i vardagsrummet. Så stick to the plan, kompisar. Jag är inte helt hundra idag, så om jag verkar lite konstigare
vanligt så är det för att jag inte mår så jättebra. Jag håller ju på att vänja in en ny medicin. Och jag blir så illamående. Det känns som jag bara så här ska spy konstant. Och jag är ganska yr. Jag försöker att trycka det åt sidan och fortsätta livet. Så nu när allt är nerburet, fram med lappen igen. Då kryssar vi av bär ner skit. Det är inte så lätt att kryssa av här. Och så passar jag också på att kolla vad är nästa steg. Dammsuga, som är felstavat. Så då fortsätter jag med att sopa och dammsuga som jag påbörjade innan. Jag har ju inte öppnat fönstret här inne. Inte konstigt att det är så sjukt. Nu så kan jag bocka av dammsuga. Det var så skönt att få det gjort. Alltså det är det enda jag tänker på nu i typ 3 månader. Jag måste dammsuga här inne. Sebbe har dammsugat här inne några gånger. Så det har ju blivit dammsugat här. Men jag passade också på att så här ta med kvasten på alla listorna och sånt, för där hamnar ju massa damm och grejer. Så jag tog ner det först och sen dammsög jag upp det så att allt liksom försvinner. Jag ska se om jag kanske kommer på någon bra idé senare idag att försöka få upp sladdarna från marken, för sladdar är det värsta som finns. Det samlar ju på sig så sjukt mycket katthår och damm och allting. Och jag vill gärna kunna köra robotdammsugaren här inne så att jag bara kan starta den här innan när jag gör annat. Och så får den dammsuga och så hinner det liksom aldrig bli så mycket katthår här. En annan sak som jag vill tipsa om när man håller på med stora projekt. Det behöver inte ens vara stora projekt, men projekt som tar många timmar att genomföra. Det är att sätta alarm när man ska äta. Jag har alltid alarm på när jag ska äta för att jag glömmer det varje dag. Men särskilt när man gör såna här saker, det är att sätta ett alarm när du ska äta lunch. För annars är det så lätt att du börjar med projektet klockan 9 på morgonen och helt plötsligt så är klockan 10 på kvällen och du har varken druckit eller ätit på hela dagen. Och det är jättedåligt. Man måste dricka, man måste äta, så sätt alarm. En vanlig sak när man har ADHD är att man har noll tidsuppfattning. Hjärnan kan inte förstå det. Jag har noll tidsuppfattning. Jag vet knappt vad det är för dag. Jag har typ ingen aning om vad det är för månad. Jag har absolut ingen aning om hur lång tid någonting tar eller hur lång tid någonting har tagit för mig att göra. Jag kan inte göra någon uppskattning om jag gjorde någonting för ett år sedan eller om jag gjorde det för 2 dagar sedan. Jag kan inte komma ihåg tid överhuvudtaget, så jag har väldigt svårt med det här att liksom kunna hålla rutiner bundna till tid. Det är ingenting jag kommer ihåg utan att bli påmind. Alarm. Sätt flera alarm under dagen som påminner dig att dricka och äta. Speciellt nu under sommaren när det är så här varmt så är det jätteviktigt att dricka. Men då går vi vidare till nästa punkt här på min lilla lista. Det är att torka av golvet, svabba av golvet. Alltså vad säger ni? Jag har alltid genom hela livet sagt torka golven. Jag vet att Sebbe säger svabba golven. Men jag har skrivit torka av golven i alla fall, så låt oss göra det. Jag
har satt mitt alarm för lunch lite tidigare idag. För att jag har inga matlådor så jag måste laga min lunch. Och där har jag ännu ett tips. I allmänhet, gör alltid matlådor. För då kan man fokusera på det som man faktiskt behöver ha gjort under dagen. Och så är det bara till att plocka fram en matlåda och värma. Alltså mitt liv hade kollapsat om jag hade behövt stå och laga mat varje dag. Det hade inte fungerat överhuvudtaget och det hade slutat med att jag i princip aldrig åt eller typ levde på färdigmat. Så matlådor är alltså nog min största rekommendation att alltid ha. Om man vet att man har något projekt på gång där man måste lägga ner mycket tid och det kommer ta mycket energi, så ha maten färdig i alla fall, så behöver man inte bry sig om det. Då är det fixat. En sak som är viktigt att tänka på för sin egen mentala hälsa, det är att faktiskt inse att man har inte samma energinivå som alla andra. Jätteenkla saker som exempelvis att städa och andra hushållssysslor tar jättemycket mer energi för någon med ADHD. Det är bara så det är och det får man liksom acceptera. Och istället för att försöka lägga skulden på sig själv och tycka att man är fel på något sätt, så är det bättre att bara inse att det är så och försöka jobba runt omkring det och försöka underlätta livet så mycket som möjligt för sig själv. Genom att göra exempelvis då matlådor och förbereda saker i förväg, så att man bara har och inte behöver tänka så mycket och inte behöver ta tag i massa saker, utan att den här jobbiga delen som är extremt svår att liksom starta någonting eller få igång någonting, särskilt när man så här också har tagit slut på all sin energi under dagen, om det redan är förberett så kan man liksom komma igång med den då, för att det jobbigaste är redan gjort. Jag hoppas ni förstår vad jag menar. Men jag ska i alla fall bara så här krossa av, torka golv nu, för det har jag gjort. De här fyra grejerna som jag hade skrivit ner, det var liksom det allra viktigaste. Det var det här som liksom, det jag har stört mig på mest, att det var massa skit överallt, att jag behöver ta bort skiten och att jag behövde dammsuga för att det var väldigt mycket katthår och damm där inne och jag behövde torka av golvet. Beroende på hur man är som person och hur mycket energi man har den dagen, så kanske man bara orkar göra de här fyra grejerna och det är okej. Man kan fortsätta en annan dag, man behöver inte göra allting på en gång. Många gånger så kan det vara lättare att dela upp det på flera dagar, så man gör det här idag, sen imorgon så kanske man väljer att organisera på skrivbordet, sen nästa dag gör man nästa, lite så här om man har en period där det är svårt att komma igång med sådana saker. Ibland så får man sådana här ryck där man bara får för sig att man ska städa någonting eller organisera någonting. Då tycker jag att då ska man ta vara på det där rycket och bara göra det, och då kan man få jättemycket saker gjorda på en och samma dag. Men om man liksom inte har fått det rycket den dagen och man ändå behöver städa, för att det måste man ju liksom göra ibland, så tycker jag att det oftast är lättare att dela upp det antingen i olika liksom sektioner under dagen eller dela upp det på olika dagar. Jag ska göra lov så jag har någonting att äta och få i mig. Jag ska fortsätta listan nu och så ska jag försöka tänka på vad jag helst vill ha gjort. Så det första jag vet att jag vill göra, det är att tvätta av den här plastmattan. Efter det så vill jag sätta in alla möbler som är där ute. De får komma in igen. Den tredje grejen som jag vill göra, det är att ta bort allting här på min skrivbord. Ni ser här, det är väldigt stökigt. Och torka av skrivbordet. Och såklart efter jag har torkat av så ska jag ställa tillbaka alla grejerna. Så nu har jag 5 nya punkter. Thank you.
Låt oss kryssa av. Tvätta plastmatta. Nu ska jag ta in alla möbler här igen. Den punkten var väldigt snabb. Det var bara fåtöljen och min stol som skulle in här också. Och min studielampa. Så bokade jag av den också. Jag tänkte ta en liten minipaus. Och under tiden så kan jag berätta lite om mina planer. Lite längre fram i framtiden så kommer vi byta soffa. Och då kommer vi byta till en soffa som inte har en inbyggd bäddsoffa. Vi kommer ju liksom fortfarande behöva de här sovplatserna. Så vi ska skaffa en bäddsoffa. Då är tanken att den ska stå här inne i kontoret. Så det här ska bli spelrum slash gästrum. Och tanken är att vi ska köpa en sån här bäddsoffa slash säng från Ikea som man kan dra ut och som också har liksom förvaring i sig. För då kan vi lägga alltså sängkläderna och kuddarna som tillhör liksom sovdelen, men även våra luftmadrasser. Mitt mål med vårt hem är ju liksom att allting ska ha en bra plats och att det ska vara organiserat och att vi vet var allting är, och jag vill inte ha saker framme. Jag blir så stressad av saker som ligger framme, som mitt skrivbord. Jag vill liksom inte ha massa pennor som står framme eller massa papper och sånt här, utan jag vill att det ska ligga i en låda. Och jag har lite skyltar där det står vad som är i lådan, så jag vet det. För jag gillar inte att få massa intryck av alla saker i vårt hem, utan jag vill att det ska vara väldigt cleant, minimalistiskt. Men jag vill liksom inte så här, jag vill inte äga bara 10 grejer, utan jag tycker ändå om att ha saker och jag använder mina saker, men jag vill liksom inte se dem hela tiden. Men eftersom vi då ska skaffa den bäddsoffan här, så kommer inte ett av skrivborden få plats. Och då vill jag flytta ut min kontorsdel. För att jag sitter ju och jobbar vid min dator. Det är många gånger jag behöver jobba på kvällen och på helger. När Sebbe är hemma och han är ledig. Och det han oftast gör när han är ledig, det är att sitta och spela. Och det är ganska störigt för mig att höra honom spela när jag jobbar. Det är ganska jobbigt att höra honom överlag om han ens andas. Även fast han är tyst, det stör mig bara. Så jag vill ju gärna inte ha liksom min arbetsplats i samma rum där han är. Så tanken är att jag ska flytta ut hela mitt skrivbord. Och sen så ska vi liksom skärma av en bit av vardagsrummet. Och den här avskärmningen ska göras i form av förvaring. Så att vi kan ha massa grejer i då den här väggen. Och sen då bakom väggen där så kommer mitt kontor, va. Och jag ska även köpa till så här Alex-lådor till mitt skrivbord istället för att ha bara ben, så kommer jag ha Alex-lådor och så kan jag ha allt mitt skit i de lådorna så att jag inte har det stående på skrivbordet. Jag fick den här idén om att göra så för några dagar sedan. Och just nu så tycker jag det är en bra idé. Jag kan hinna ångra mig. Och det här är ingenting vi liksom ska göra nu. Så jag har gott om tid att liksom kanske ändra mig om jag inser att någon idé kanske är lite dum eller om man kan göra det på ett bättre sätt. Men det är lite de idéerna jag har för att försöka liksom optimera utrymmet, ta vara på rummen som vi har och skapa lite mer förvaring. Jag gör liksom allting för att underlätta för mig själv, för att jag vet att om det ligger massa saker framme, om det ligger massa sladdar på marken, om det står massa saker i vägen, om jag behöver flytta på massa mattor eller massa prynasaker, så kommer jag inte ta mig tiden att städa där varje vecka. Det kommer jag inte göra. Men om allt det där är redan gjort, det finns inga mattor. Mattor är bannade från vårt hem. Där står inte massa prynasaker överallt, det ligger inte saker framme överallt, utan saker är i som förvaring där det ska vara. Då är det liksom bara, då är allt det gjort. Då är det bara till att starta robotdammsugaren och så får den gå ett varv och sen
är den färdig. Det är enkelt att damma av och torka av saker, för det står inte massa saker i vägen, man behöver inte lyfta på massa grejer. När allt det här liksom jobbiga är gjorda, för det är verkligen det jag tycker är det jobbigaste med att städa. Det är egentligen inte själva städningen, för den brukar jag ändå göra ganska snabbt. Jag tycker inte det är så jobbigt, men jag tycker allting innan är jättejobbigt, att plocka undan saker. Så här, då också behöver jag tänka, var ska jag lägga det här? Alltså så här, jag hatar det. Det är den värsta delen med städning. Om det redan är gjort, så blir det lättare att komma till själva städdelen bara. Men nu tycker jag att vi går vidare till nästa punkt. Och det är att ta bort allt från skrivbordet. Ta bort allt från skrivbord, färdigt, torka av, det har jag gjort. Sätt tillbaka grejer, det har jag också gjort. Jag tänker ta bort och torka av på hortsarna där borta. Och sen så vill jag även ta bort och torka av här på våra skrivbord. Till sist så vill jag väldigt gärna få upp sladdarna här bak från golvet. Men jag vet inte riktigt hur jag ska... alltså göra det på bäst sätt. Jag hade typ så här provisoriskt kunnat typ tejpa upp det. Men jag har inget bra tejp. Så jag vet inte. Men vi börjar med att ta bort och torka av horts och skrivbord. Låt oss kryssa av de sista nu. Ta bort och torka av hortsar. Ta bort och torka av skrivbord. Sen har vi häng upp sladdar. Men alltså, jag hittar inget bra för att göra det. Antingen så får jag köpa alltså någon form av tejp. Och tejpa upp dem bara, för att det syns ju liksom inte. Eller så får vi senare köpa så här kabelhantering. Innan så stod ju liksom datorn nere på golvet. Jag tog upp den. Så stod liksom inte den i vägen där nere. Och sen så sladdarna hängde med lite upp liksom. Så att de ligger inte lika mycket på marken som innan. Det är liksom bara det här kvar som hade behövts liksom komma upp. Alltså i och för sig, jag hade typ kunnat lägga det på skrivbordet kanske. Det gick faktiskt. Nu blir det en liten sladdsamling här bakom. Som kanske inte är det bästa. Men skitsamma, det får vara så länge. Där är i alla fall ingenting på golvet. Här är bara liksom fåtöljen och min lampa och stativ nu. Här är inte massa skit. Alltså så himla skönt att bara så här kunna se golvet så här. Och sen så har vi min kontorsställ här. Och det var här jag menade liksom att jag vill ha såna här Alex Hortsar sen istället för de här svarta benen. Men alltså gud vad skönt att ha fått det här gjort. Framförallt att jag liksom så här har burit ner all skit i källaren. Det är väl det som egentligen gör mest skillnad. Jag ska köra en liten snabbis till Maxi. Handla grejer till resten av veckan. Och sen lite till nästa vecka. Vi kommer knappt vara hemma nästa vecka. Vi ska åka onsdag kväll. Och sen så kommer vi hem måndag veckan efter. Så vi behöver liksom inte ha så jättemycket saker. Bara så att vi klarar oss de här dagarna nu.
Det var mycket grejer som var på extra pris. Jag plockade på mig lite saker. Jag köpte 2 sådana här nuggets. 2 för 60 var det. Sen så sålde de ut sådana här panerade kornfiléer. De kostade en liten filé och fiskpinnar typ. De kostade 10 kronor styck, så jag tänkte, jag passar på. Nuggets. Alltså jag är så jävla svag för de här Red Bullsen. Jag tycker inte om energidricka i vanliga fall, men de här är så sjukt goda. Så när de är på extra pris så slår jag till. Sen gillar den här blåbärssmaken, så den köpte till honom. Och så köpte jag persikosmak till mig, för jag tror att den är min favorit. Och sen så tog jag en aprikos-jordgubbssmak som vi kan dela på. Det enda som så här hjälper mot mitt illamående är läsk. Men det är så jävla tråkigt att köpa flaskor med det. Så jag köpte 2 stycken SodaStream Pepsi Max. De här är faktiskt skitgoda. De smakar typ exakt som Pepsi Max. Det var 2 för 89 också. Så jag tänkte jag passar på. Och jag köpte yoghurtbar. Vi ska ha det imorgon, tänkte jag. Och så köpte jag kaffegrädde. Det är mitt absoluta favorittillbehör till yoghurtbar. Alltså jag vet att vissa har typ vanlig grädde. Men det ska det inte vara. Det ska vara kaffegrädde. En mjölk, en i-kaffe. Och här har vi de yoghurtbarna. Alltså åh, det luktar så gott. Jag blir lite så här snål. De kostar 49 kronor. För jag bara, alltså det är fan dyrt. Men sen samtidigt, alltså vi har bara yoghurtbar en så kort tid. Så man får fan passa på. Min inpackning hälls ut. Och så såg jag att de hade 2 för 100 på Ossi. Så jag passar på att köpa så här inpackning. Jag har ju tyckt om den som är Shine. Eller heter Shine. Men den var helt utsåld. Så jag tog Moisture och Reconstructor. Så jag testar dem. Den här var gratis. Ibland får man så här gratis grejer. När man är så stammis. Och den här gången var det rågbrödssnacks. Och sen så var det också så här att man fick köpa såna här färskostar för 5 kronor styck. Så då tänkte jag att de här är jävligt goda kantarell. Och ska man ha det till de här. Jag har lite dipp. Gräddfil till dippen. Matlagningsgrädde. Bärnär. Tonfisk. Kokosmjölk. Passerad tomat. Grillad kyckling. Spaghetti. Det var även 2 för 99. Jag dricker ju alltid Svegas Skånerost. Det är mitt absoluta favoritkaffe. Ingenting slår det här. Men de hade en sån här summer med toner av rabarber och nypon. Och jag kände, alltså jag vill testa. Det var allt för min lilla handling. Jag ska ta mig lite Pepsi Max Sebbe hade gjort till mig. Jag måste duscha också, men jag tänker att det får vara allt för denna vloggen. Jag hoppas ni har tyckt det var kul med lite städning och sånt här. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa vlogg på min kanal. Hejdå!